Färdoxtan, ja. Ja, man bor Vilket är jag då? Det gör väl. Ja, kom och stäck, kom. Ja. Kom. Vad säger du om det här, Svenker? Jag vet. Vad säger Svenker? Jag måste just hotdog. Hotdog? Och Ja, det är hus. här var det bara en. Ja, du finns ju en fransk hotdog i jalakalendern, no? Ja. Och du är... Man kan vi få något annat, men inte lättare. Man kan vi glömma sluta på. Nu är vi där med nya Flåsagudde. Det var rimmar det över det. Forresten, kikka hva det er for FK. Det er så gærlig å finne 50 kroner da. Ja, så jolamæren är bläkat där en sådan.